It's on. Du kommer bara välja svart. Det är min grej att spela svart i schack. Är det här rapportens hund? Det kan vara. Jag har fått uppgifter om att det här är hundens ägare. Det ser ut som en mycket intelligent hund. Behöver du hjälp? Har du blivit kidnappad? Han åkte för staten av. Hur är det med apokalypsen? Apokalypsen pågår som planerat. Jag menar, ja, alltså, det går bra med apokalypsen. Ursäkta mig, det står en bil felparkerad utanför, en DeLorean. Du råkar inte veta någonting om det. Nej, det vet jag inte. Den är registrerad på en viss Marty McFly. Är det ett namn som ringer bekant? Doc Brown kanske ska kontakta. Han är ägaren till bilen. Vi har haft en lång resa från 1985 till 2017. Det var intressant, för vi hittade faktiskt en olaglig fluxkapacitator ombord på bilen. Och du verkar veta lite vad en sådan gör. Kan du vilja förklara detta? Ja, Dark, var är du? Och han borde vara här. Han är på Sci-Fi World. Fel mässa. Ja. Du vet vad du ska vara. Oh god. Fallout-gänget. Ta hand om din troll. Barrett.